my Ray-Ban shoes and I boarded a plane. I'm at my big in Japan. I'm big in Japan. Hey, but I'm big. By the old canal. Bildar och det är ju coolt. Men du har
så hade vi det gøy. Ja. We did have fun. Ska vi inte Praha nu? Ser du att vi ska till Praha? Lätt, lätt.